God morgon på er allihopa och välkomna tillbaka till en vlogg. Klockan är 8:55 och jag är lite småstressad. Jag har nämligen nageltid nu vid klockan 9. Så att det är dit jag är på väg. Jag ska nämligen göra mina naglar. Det var typ 4 veckor sedan jag gjorde dem sist. Så att de har blivit ganska långa nu. Jag gillar ju att ha naglar som är lite kortare. Så att det är jätteskönt att göra om dem. Så jag tror att jag kommer göra något i stil med fejdad fransk eller något sånt där, vi får se lite. Men det är i alla fall planen. Så att, shit, jag måste skynda mig nu. Ja. Sådär, då var naglarna gjorda. Och jag gör ju hos en tjej som håller på att utbilda sig till nagel och göra naglar. Så att jag betalar ju bara 200 kronor. Men jag tycker verkligen hon är jätteduktig. Hon gör jättefina naglar. Jag var ju en av hennes första kunder sist jag gjorde mina naglar. Och alltså hon är jättegrym. Så att perfekt. Jag är så himla nöjd. Det blev fejdad fransk precis som jag sa innan. Nu var det väldigt många timmar sedan som jag gjorde mina naglar och då jag faktiskt uppdaterade er här i vloggen. Klockan är 5:45 nu och Lisa har hunnit komma hem från jobbet. Vi är på väg hem till Lisas mamma och pappa för att idag så ska vi pimp my ride. Nej, men så här är det nu då att vi är på väg hem till Lisas föräldrar för att vi ska sätta på en vinge på våran bil och även fixa ett hål. Det är en grej som har lossnat på våran bil så att spolar vi har munstycket där fram, är det någon som har pillat bort? Ja, det är någon som har snott det. Så att vi åkte till JB Bildelar och köpte en ny. Ja. Det inte var sådär jättebilligt. Nej. Så den som har tagit den kan ju gärna swisha mig i en summa. Ja, och vi var även och köpte vingen på JB Bildelar. Så att det är det vi ska fixa nu, vi ska pimpa våran bil helt enkelt. Och göra den lite ungdomlig. Vi börjar bli gamla så att vi måste ju liksom göra något för att kännas unga igen. Nej, så att ni får följa med. Jag tänkte att jag kanske inte filmar så jättemycket för att Lisas pappa ska ändå hjälpa oss att sätta på vingen. Och det kanske inte är så att han vill vara med och liksom bli YouTube-stjärna direkt. Ja, men alltså nej, nu börjar det spåra här så att vi får se, jag kanske filmar något klipp när vi borrar sönder våran bagagelucka och sätter på en vinge. Men vi får se. Annars får ni se hur det blir när det slutar här nu. Alltså shit, jag vet inte vad jag babblar om. Ja, nu kör vi och pimp my ride, hejdå. Hörrni, det är dagen efter nu och vi höll på ganska många timmar igår med bilen och försökte sätta på vingen som jag sa igår. Vad fint ljus det blev där. Ja. Jag tyckte det ser lite mer vacker ut här nu. Jag ska bara. Nej, men det blev lite kaos igår för att dels så fick vi fel manual till vingen då. Så att vi fick mäta upp måtten och allting själv. Ja, själva. Och sen så, ja, det tog för lång tid så vi fick i alla fall inte dit vingen. Så kort. Ja. Så vi ska åka tillbaka till Lisas pappa idag och fixa vingen. Och sätta dit plutten. Men vi håller på att spela kort nu. För att vi väntar på att Lisas pappa ska höra av sig så att vi kan åka dit. Vi ska spela dam. Har ni gjort den här gången? Det är askul. Ska du börja? Jag hänger om. Jag kan börja då. Varför får du alla helt bra kort? Du har kollat igenom typ alla dina kort. Jag har kollat igenom ett. Men har man tur i kärlek har man inte alltid tur i kortspel eller spelar överhuvudtaget. 2, 4, 5, 6, 9. Nu kör vi bilmeck nummer 2.
Älskling, du får komma och vara med oss. Här kommer hon. Älsklingen. Yay! Nu ska vi fixa bilen. Klockan är nu strax efter 11:30 och jag och Lisa är jättetrötta. Vår kompis Nathalie har varit här ikväll så att hon åkte precis för lite stund sedan. Vi har tittat på film och bara myst och ätit morotskaka som hon har med sig. Jättegott. Så att jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen. Tack till alla er som har kollat ända hit. Ge en tumme upp om ni gillade den. Den här vloggen kanske inte blev jättelång men jag hoppas ni tyckte om den ändå. Prenumerera inte redan på min kanal så kan ni klicka här uppe och här nere så kan ni se en ny video. Så hörs vi nästa. Ha det bra, hejdå!